90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Prata med polisen. 90 000. Hej, det var Järnsjö taxi. Hej. Tunnelgatan vid Sveavägen. Ja. Är det en kille som har blivit skjuten? Ni vet, jag ska se till er. Ett, min bakgrund. Att jag är född från, min mor kommer från ryska Vita Gardet. Och jag är född i Österrikes-Ungern, delen av Jugoslavien. Den territorien var Österrike-Ungern till 1918. Och efter 1918 det var Jugoslavien under monarkitid. Och tack till Sverige, det varit att juli månad 1917, svenska myndigheterna, svensk regim dåvarande, med hjälp av Olof Aschberg, som är farfar av Robert Aschberg, finansierade och hjälpte Lenin att komma till Finland och göra oktoberrevolution. Då 1920, efter inbördeskrig i ryska imperium, när Lenin, Felix Dzerzhinsky, Trotsky, Kaganovich, Zinoviev, Zolotov, Lerventi Pavlovich Beria, Jagoda, Ježov och hela gänget tagit makt i Sovjetunionen, då vi som vitgardister, min mormor och morfar, hallå, min morfar är tsarens general, varit tsarens general, då de var tvungna att flytta från ryska imperium till någonstans. Och de bodde 2 år i Gallipoli i Turkiet mellan 1920 och 1922. Och 1922 de kom till Jugoslavien under monarkitid. Så betyder att jag är ryss, vitgardist, från morsidan. Jag pratar både franska, ryska, italienska, latin, tjirkoslaviska, serbokroatiska, från barnsdom. Även ungerska jag kan en gång i tiden, perfekt eftersom grannarna varit ungrare, men jag har inte rehabilitering av ungerska. Nu, från farsidan, jag är tysk italienare. Och min far, under andra världskriget, varit i 7 SS-division i Prins Eugen i pansar. Okay? Nu, jag hade militärakademi, specialmilitärakademi, inte som dessa idioter som gått, på grund av min språkkunskap. Jag kan idag 12 språk, och jag skämtar inte. Vad händer? Då, jag ramlade i bekymmer, jag flög MiG-21 i 204 flygvapenregiment i flygvapenbasen i Belgrad. Och 1973, jag bara sagt att det kommer inbördeskrig, det är registrerat när jag kom till Sverige hos polisen, att det ska bli inbördeskrig efter Titos död, ni vet. Men jag drabbas av trubbel och då jag var tvungen att sticka från landet. Efteråt, jag var stationerad i Afrika, bland annat, jag var lärare för Mirage 1, Mirage 3 och MiG flygplaner i Libyen. Jag var i Vilisbäst, jag var mest stationerad i El Adem, det var nära Tobruk, flygvapenbas. Och jag var också i Sydrhodesia under Jan Smiths tid. Nu, officiellt jag sa till Skrepo, jag inte säger Skrepo, jag säger Skrepo, att jag arbetade som vakt hos familjen Smith och Parker, en Parker. Det var familjen som jag känner. I alla fall, men i verkligheten, jag var officer av, som jag kan säga, i främmande landstöd. Då, i Libyen, jag hade min jugoslavisk passport som var förlängt 2 år, jugoslaviska ambassaden Tripoli, Libyen. Och jag hade permanent uppehållstillstånd som skrivs kaptenpilot, kapten Tayar. Okay. Nu, vad händer? Det händer att jag träffade Charles Morgan. Då, Charles Morgan, jag träffar första gång i närheten av Salisbury, då var det huvudstad. Nu kallas Harare. Ni vet, i Afrika de byter varje vecka någon stad eller namn av något land. I Safari Club i närheten av Salisbury.
Och då han var mycket intresserad av mig på grund av att jag pratade, ni vet, han hörde att jag pratade franska, att jag pratade italienska, att jag pratade ryska. Då han var mycket intresserad av mig och speciellt min bakgrund. Och vi träffades på nytt. Och ni vet, hans hobby varit att kasta, som han kallade, babianer från, levande babianer från helikopter. Och det var Zanu och Zapu-folket som var på sidan av Nkomo och på sidan av Robert Mugabe. Ni vet, det var hans hobby. Han också gjorde samma sak i Vietnam. Han tagit fångar från Vietnam och kastade dem från helikopter. Då jag träffade honom på nytt i Hotel Grande i Tripoli, i närhet av Medelhavet, accidental, som jag kan tillfälligt. Då hans namn var Peter Brown. Vem han är i verkligheten? Frågetecken. Han hade många identiteter, som är normalt i den typen av bransch. Nu, jag arbetade en period av mitt liv i Sheraton Hotel som dörrvaktmästare. Och dåtiden, Sheraton Hotel var ett operativt center av CIA. De har Sheraton Tower som kallades, och det var på 8:e våning, som ägdes av ITT, International Telephone Telegraph. Men jag säger International Torture and Terrorism. Det var ITT som betalade till Pinochet 1973, september månad, 8 miljoner US att Pinochet kan klara coup d'état eller militärkupp i Chile. Nu, det var mycket folk som kommer och går. Men jag ska säga till er också att dåvarande US-ambassaden har många hyreskontrakter i olika delar av Stockholm, både hus och både lägenheter. Nu, jag träffade honom, Charles eller Charlie Morgan, 1985. Och då vi sittade i Continental Hotel. Och ni vet, i dagens läge jag absolut inte dricker någon alkohol. Men normalt, ni vet. Jag är endast ryss som absolut dricker inte i dagens läge. Men då normalt varit att vänta flera gånger. Men hos mig, jag aldrig ändrar karakter. Och jag kommer ihåg vad jag pratar om jag dricker lite, mellan eller mycket. Bara jag är mer sympatisk. Lite mer humor kommer om jag var lite buzor. Nu, det var att han frågade mig, och vi sitter i november månad 1985. Och det var runt 15 november, om det var 16, 17 eller var 10, men runt 15 november. Och vi sitter i Hotel Continental, och han frågar mig om jag vill döda någon. Hur jag ska göra. Jag säger, man, you made the jokes. Det är you're kidding, vadå? Och vilka vapen är bäst? Jag pratar om olika från distans. Remington, Fabrik National. Olika typ av snipergevär. Lång distans, 800 meter. Hur längre går kula från sniper till, vad heter, till så kallade måltavla. Det är stackars människa som det kallas. Och då jag ser från kort distans, den bästa är 357 Magnum. Varför? Därför Magnum revolver, kula i Magnum revolver, med häggsfart är så varm att gör en form av hydrodynamisk explosion i kroppen. Kula kom i kroppen och vatten i kroppen exploderar. Då även djur, sibirtiger, elefant kan inte överleva kula av 357 Magnum eller 44 Magnum. Och plus, kapsel stannar i revolvercylinder. Då ska inte ramla som från pistol eller någon sådan. Och jag sa till honom, om det användes ljuddämpare, de alla vet att det är statssäkerhetstjänster, att det är någon bakom, att det är planerat mord. Ni vet, mord kan bli sexuellt,
Mord kan bli ekonomisk, mord kan bli religiös rituellt, mord kan bli politisk. Det är en till jag ska komma ihåg. Och det händer olycksfall. Och varje inspektion kommer, eller polismyndighet, bara från dessa fem punkter. Om det är olycksfall, om det är mord sexuellt, om det är ekonomiskt, att någon ska ärva någon kapital, eller det är politiskt som händer hos Olof Palme. Då vi separeras i form av jättestor humoristisk skrattavtal. Och jag sa till honom, även Tyrannosaurus Rex kan dö om han var skjuten med 357 magnum utan problem. Och jag berättade honom distans och så vidare och så vidare. Nästa steg varit att jag träffade honom en gång till och vi ätit lunch i Markurell restaurang. Det var Samuelsgatan, Vasagatan restaurang dåtiden. Och vi pratade också ho. Och när jag träffade honom tredje gånger eller fjärde gånger, det var att jag träffade honom och vi sittade i hotell i restaurang Hamlet. Och det var i Vasagatan bakom Sheraton Hotel. Men nu ska jag säga till er. Dåtiden jag har stor bråk med Sheraton Hotel på grund av att jag hade sparken. Och i mina intresse varit att polisen ska springa där och störa dem. Men han hade renta kar, bilen, som var parkerad i Sheraton garage. Ni vet, han inte bor i Sheraton. Han bor i någon objekt som tillhör US-ambassaden. Nu, var han bodde? Frågetäck. Bilen var Avis eller Herz eller inte rent någon sådan. Som han hade att disponera normalt betalt. Då han kom efter några minuter i Hamlet restaurang och det var en kuvert, möjligt lite större än A4, gul och färg, som var en gång i tiden plomberat. Och det står Palme file. Det står sjukjournalen av Olof Palme. Det står hans bostadsadress. Det står geografisk karta av Stockholm med olika punkter. Var Mr. Olof Palme rör sig. Nu det står många punkter i Sveavägen. Varför Sveavägen? Det finns ABF-huset som tillhör Socialdemokraterna. Det finns socialdemokratisk huvudkontor. Det finns några dåtiden till. Det var ett LO-huset, som jag normalt noterar samma moment. Det var ett Ver Palme äter lunch. Och det var ett Olof Palme-foto, flera stycken. Det var Kjell-Olof Feldt-foto. Det var ett Sten Andersson, utrikesminister-fotografi. Det var ett Stig Malm, också fotografi, som varit en form av måltavla för CIA, som de var riktigt trogna socialdemokrater. Nu, kuvert var öppnat, jag tittar, och det var följande text på engelska som beskriver olika punkter. Han sa till mig att jag kan få 2 miljoner US dollar om jag vill döda Olof Palme, men jag aldrig varit yrkesmördare eller så kallade contract killer. Och jag vill aldrig det då, någon. Och då han beskriver till mig sakerna som det måste, och även han, eftersom jag är konservativ monarkist, och jag står att jag är konservativ monarkist, då att Palme ska göra republiken av Sverige och han ändrade massor av lagar och så vidare, att driva min extrem min politisk fanatism. Ni vet, jag är konservativ monarkist. Nu. Jag tittar. Och jag sa, den kuvert jag aldrig sett. Och jag sa, jag är inte för den business. Han sa till mig, Ivan, du kan välja vapen. Från vem?
Jag vet inte vem vi lever med. Du ska bli informerad av plats. Du kan få $2 miljoner. Jag kan betala dig genom några dagar. Nu jag fattar varför. Ja, de bjuder mig. Och det är då Olof Palme. På grund att jag hade permanent uppehållstillstånd i Libyen. Palme var dödad 28 februari 1986. Libyen var bombad med USA flygvapen 17 april 1976. Då vill säga dessa $2 miljoner, det är international terrorism. Det är Gaddafi som betalade honom. Då de vill få carte blanche att invadera Libyen med marines, flottinfanteri, sjätte flottan och göra business där. Som de gör business i Irak, som de gör business i Afghanistan, som de gör business i Asien, som de gör business i Centralamerika, som de gör business i Latinamerika. Jag menar, det är gangster, bandit business som USA i namn av demokrati och mänskliga heter gör världen runt. Nu, jag fattar på en gång. Då min moralisk princip var, då jag ska komma ihåg, jag ska säga till er. Han sa till mig också, det är mycket viktigt, att Palme kommer att sluta sin uppdrag som statsminister i svenska konungariket. Och han vill flytta till FN maj månad 1986. Eller någonstans där ska bli kandidatur för FN. Och han vill kandideras som flyktingkommissarie, kommissarie i Förenta Nationerna. Och han vill bli vald från Förenta Nationerna att bli nytt generalsekreterare. Okej. Då USA och andra USA-vänner, så kallades, de vill förlora makt genom FN. Likadant, varför dödades Dag Hammarskjöld? Dag Hammarskjöld flickman var nedskjuten av en Jet Alpha Fuga, en belgare. Och plus, som är intressant, i samma flygplats i Zambia idag, då var det Nord-Rhodesia, samma flygplan som sköt Dag Hammarskjöld, DC-6B, Förenta Nationerna, han tankade i, han landade och tankade i bränsle, återvände tillbaka till Katanga. Ha? Om det inte är fantastiskt, om det inte är jättefint. Nu, det är bara någon parallell. Och Morgan sa till mig, det är bättre att vi likviderar honom i Sverige, den när vi ska likvidera honom någonstans världen runt. Då naturligtvis att CIA som är största brottsling kriminell organisation som säljer narkotika världen runt, det är naturligtvis, det var i deras intresse att Palme ska dö så snart som möjligt. Det var ett 7 januari cirka, som jag kontaktade per telefon Alf Karlsson i Skräpo. Nu jag går varje gång till högsta chef. Och då jag lämnar tips, jag säger under mitt namn, personnummer, då borde jag i Repslagergatan 23 lämna min adress, min personnummer, mitt namn. Och jag säger Mr. Karlsson, CIA kommer att likvidera Olof Palme. Jag pratar samma sak i Gnistan tidning, redaktion. CIA kommer att likvidera Olof Palme. Då jag också, eftersom jag har bråk, då var det bråk med Charlton och madame Inger Bovner var socialborgarråd. Jag går till henne 3 veckor innan Palme var dödad och jag sa CIA kommer att likvidera Olof Palme. Skydda honom. Nu, sekreterare och den folk sa till mig, men jag ska gå till polisen. Jag säger, jag pratade med polisen, men polisen lyssnade absolut ingenting om. Då 7 dagar innan Palme var mordad, jag hade kontakter med kriminalkommissarie KG Olsson, sa till honom, säger jag kommer att likvidera Olof Palme. Jag säger, jag berättar till avkastning, men han inte lyssnar. Han säger, i verkligheten, det är hans jobb, som jag har ingenting att göra. Men jag ska informera honom skriftligt. Och han skriver en promemoria
som han lämnade till Alf Karlsson. Nu Alf Karlsson var han arbetar i avdelningschef mot terrorism och var personligt ansvarig för ministrar, statsminister, hans majestät konung, kunglig familj, alla andra som behöver intensiv polisskydd. Vad hände då? Alf Karlsson ignorerade mig. Men när händer mord på Olof Palme? Speciellt Skräpo vill att jag ska dra tillbaka min vittnesmål. Att jag aldrig ringde till Alf Karlsson. Jag var hos Inger Bovner. Jag var hos Gnista. Men polis vet ingenting, stackars då. Men när ni tittar verkligheten med alla walkie-talkie-antenner. Antennerna varit i Gamla stan. De påstår att det var någon antinarkotikaspan. Antennerna varit i Gamla stan, tunnelbanestation, runt biografen, överallt. De hade flera delskvadronerna samtidigt. Det var ett kudita. Det var planerat kudita från Skräpo, som är en liten avdelning av CIA. De är springpojkar åt USA och CIA. Det var också en militärfalanga i själva svenska militärer. Eftersom många svenska militärer var utbildade, de har olika kurser i USA. Och naturligtvis att de var varvat som professionella vidare agenter. Och deras sista agent, som är agent av CIA, bredvid Carl Bildt, är Thomas Boström. Nu, jag ska säga till er också en jätteviktig detalj. September månad 2010, det var före detta CIA-agent och analytiker, Mr. David McMillan. Han hade tal i ABF-huset. Och en, Jonsson Svensson Karlsson, frågade Mr. David McMillan, kan ni säga hur CIA värvar agenter? Han sa, först vi tittar om den person har politisk inflytande i detta land. Om han har politisk inflytande i detta land, i flera generationer, eller far, eller farfar, morfar har, eller mormor hade bra post, då vi tagit barn av den blivande agent till skolor i USA. Okej. Vi köper honom eller henne hus. Han eller hon får finansistöd. Eller vi köper lyxlägenhet i landet som han ska bli blivande agent. Och på grund av att vi skolar hans barn, då vi har agenter i flera generationer framåt. Nu vi frågar, vad händer med Mr. Thomas Boström? Han åkte till USA för utbildning att göra sönder socialdemokratisk parti. Han vill dela det. Två, hans barn är i skolan i USA, som skolas där, på USA statlig kostnad. Tre, hans kompanjon, klass, efternamn, jag måste komma ihåg, han är också, de delar samma advokatbyrå. Boström. Boström. Klass Boström. Han skyddar Anna A. och Sofia som påstår att de var våldtogna av Wikileaks-grundare Julius Assange. Det finns också en detalj att Klass Boströms syster Kerstin Winterhuvud, Winterhead, någon sådan, skriver bok. Därför mordades Olof Palme. Hela företag jobbar för US-ambassaden och USA brottslig statssäkerhetsorganisation. Bara ta ihop det. Och nu när vi kommer tillbaka till Olof Palme och mord på honom, det har varit många poliser som folk känner dem som poliser, bland annat de Kurilma-mannen, idag sitter som riksdagsman, medlem av Moderaterna, Antti Avsan, eller någonting heter han. Och om Antti Avsan inte dödade Olof Palme, då han vet vem dödade Olof Palme. Han sitter i riksdags med parlamentarisk immunitet. Varsågod,
Om ni har några frågor eller någon myndighet har någon fråga, jag står fram. Och jag ska säga till er någonting viktigt. Jag känner också personligen så kallade Viktor Åke Gunnarsson som var påpekad som 33-åring. Viktor Åke Gunnarsson, jag träffar tack till Patricia. Patricia, hon är född i Bolivia och hon arbetade som affärsbiträde i en kristallaffär som ägdes av Märta, en svensk namn, i Sheraton Hotel. Om ni kom till Sheraton Hotel på vänstersidan, dåvarande, det varit en butik som säljer kristall och souvenirer. Där arbetade Patricia och Viktor Åke Gunnarsson, som är skjuten i North Carolina, omgås med Patricia. Genom Patricia träffade Viktor Gunnarsson. Och Viktor Gunnarsson, han sov hos mig i min lägenhet flera gånger i Liljeholmen när jag bor i Nivåsjösbacken och några gånger när jag bodde i Repslagargatan. Och ni vet, innan Viktor Gunnarsson var mördad, då kommer en så kallad USA-TV-team och frågade mig att Viktor Åke Gunnarsson vill sälja sin story som 33-åring och att han vet vem mördade Olof Palme. Och då han frågade då tiden för 250-300 000 US dollar. Hur händer? Den tiden Jennifer Flower, som var älskarina av Bill Clinton, sålde sin story som älskarina av Bill Clinton, en bok. Och Jennifer Flower, hon var sångerska i nightclub, ni vet, bar och så vidare. Och hade täta kontakter. Hon var superstilig, vacker dam. Jag avstår från vidare kommentarer. Okej, ni vet, snygg dam. Och efter, det var att hon sålde skrivbok och hon får 250 000 US. Då Viktor Gunnarsson kom till dig. Jag kan göra samma sak. Och han kontaktade TV-kanal. Men det krävs en sexuell mord. Svartsjuk drama att Viktor Gunnarsson var likviderad. Han hade sin ring och han hade sin klocka. Och han hade en skott i halsen och en skott i huvudet. Med statssäkerhetstjänstens språk, det var att han brutit mot trohet. Han stider ut och han måste tystas. Hans kropp var hittad någonstans i skogen. Han var helt naken annars. Kroppen var helt naken utan någon kläder i skogen någonstans i North Carolina. Nu. På en gång Elvebro, jag kallar honom Hans Elliot Ness Elvebro, därför att Elvebro hade frisur som Elliot Ness när han sittade lite grann i Edgar G. Hoover huset. Och han sett Elliot Ness som arresterade Al Capone. Då Elvebro fått sina komplexa inferioriteter, han vill sin som Elliot Ness. Och då var det att på en gång han sprang till North Carolina och lämnar uppgifter i sin polisuniform att Viktor Gunnarsson är mitoman, fantaserar för mycket och så vidare och så vidare. I alla fall att Viktor Gunnarsson, om han sa eller berättade till någon någonting om den delen, att det ska spolas bort. Men om ni har någonting, jag kan tillägga mycket mer. Men jag står för det. Vad jag säger framför lag, international lag, USA lag. Jag har aldrig begått någon brott. Någonstans. Jag har aldrig varit tjuv. Jag har aldrig varit bedragare. Förut att hjälpa utredning hur mycket jag kan. Men jag har varit trakasserad från utredningssidan. Utredarnas sida. Hela tiden varit att jag, han är inte trovärdig. De försöker hitta något. Men det finns sakerna, om jag kan säga som polisen hade rätt. Det var några saker som jag vill själv servera dem. Och det finns sakerna som är riktigt korrekta. Men det som jag vill servera dem, det är att de ska springa i Sheraton Hotel och störa ledningen på grund av att Jakob Isak Henrik Hunold, dåvarande direktör, efter Sheraton Stockholm, han fått så mycket pengar från organiserat brott
att han köpte Hotel Grand i Zürich. Därifrån, från Månsö. Ha, ha, ha. Och Hunold var mest korrumperad individen efter flera högsta politiker som jag sett i mitt liv. Men han fått så mycket pengar och tillgångar att köpa Grand Hotel i Zürich. Och en av apartmenterna av Grand Hotel i Zürich varit residens dåvarande. Schach av Iran köpte, jag vet inte hur många år framåt, som betyder det en jättelyxhotell för Hunold som ägare, ni vet. Det var så. Varsågod, ta polisen och springa där, det jag tänkte. Men Morgan, han bodde i bostad som tillhör US-ambassaden. Och det finns långtidshyreskontrakter i olika delar som de hyrt dåtiden. Men nu USA är bankrutt, jag vet inte om de har råd. Som de är totalt bankrutt. Mest bankrutt land i hela världen är USA. Det är så att trovärdigheten, hur de påpekar min trovärdighet. Ni vet, människa kan bli fysiskt likviderad eller stämplat koko. Om han är stämplat koko, ni vet på något sätt konstigt, mental sjuk, då är han inte trovärdig. Nu, att skräpa om säger, ja han var stridsflygare. Ja, han kan hantera sniper. Han kan hantera handvapen. Han kan hantera ballistik och så vidare. Då han är trovärdig. Då han är bjuden 2 miljoner US. Då han kan göra. Då tiden 2 miljoner US varit 1986 20 miljoner kronor. Det var stora pengar. Piloten, belgare, som sköt ner Dagkammers flygplan. Han fått 300 000 USA 1961. Som Dagkammers flygplan sköt ner. Och då svenskarna påstod att det var rena rama flygkrasch. Varför? I Dagkammers mord var det involverat CIA, British Intelligence Service, Ilon Millier, multinational företag, belgisk företag som sysslar med handels av diamanter och strategiska mineraler, och underrättelsetjänst av belgisk generalstab. Och det var belgisk underrättelsetjänst av belgisk generalstab som gett pilot som sköt Dagkammers flygplan. Och jag träffade honom. Ni vet, jag träffade honom. Men att prata den, det är meningslöst. Jag träffade också Egon Vittne i Zambia som sa att lilla flygplan kastade eld på stor flygplan. Men varsågod, utredning tystas ner. Nu, när vi tittar på Olof Palme-mord. Om människa kom från den sidan att han är militärutbildad, han har kompetens, då han har trovärdighet. Om han har trovärdighet, vi måste börja därifrån. Och många poliser, inklusive Justa Sederström, som var först på målplatsen, varför vi inte börja därifrån från Ivan? Det finns mycket att gräva sig. Då Justa Sederström är hotad att han ska bli omplacerad med sitt arbete till Kiruna eller norra Sverige, eftersom Sverige har ingen Sibiria. Men de har väg mot Narvik. Förstår ni? Och andra poliser, ni vet, som vill riktigt gräva i, de tas på sidan. Ni vet, på Hans Holmer, jag hört, jag bodde då tiden i Österlen, Hans Holmer dog av AIDS. Han officiellt, de säger i tidningar att han dog av en lång, hemligt sjukdom. När jag arbetar i Stockholm universitet som städare, jag var städare där. Jag hör från professor, jag kommer ihåg hans namn. No, han undervisade civilrätt, Jan Hellner. Han sa till mig att Hans Holmer i 60-talet varit ledare för homosexuella för hela Stockholms universitet. Det är hans sak, men i alla fall, att han var senare chefen av hemlig polis. Att han var senare länspolismästare. Vad ska vi göra? Nej, han är mitoman. Han är inte klok. Han hittar på. Ni vet, polisen, eller speciellt skrev på dåtiden, människa kan bli en gång bedragare, en gång tjuv, en gång utnyttjare,
inte två gånger. En gång gangster, inte två gånger. En gång bandit, inte två gånger. Nu vad händer? Om en chef och redare, okej, jag hade mina moraliska principer. Varför ska jag säga till Skrepo att i jugoslavisk flygvapenakademi kadetterna har max, när de slutar akademi, 30 flygtimmar. Jag hade mycket mer. Men 30 flygtimmar under sin utbildning i ett flygplan. Eftersom de kostar. Det var inte så mera pengar. Men i alla fall, det var de tränar flyga i formationer. Okej, jag ska inte prata vidare. Men det var sak som jag vill inte avslöja. Även när jag stack därifrån. Även när jag tycker inte om myndigheterna och regimer och vad de gjorde. Jag avstår från förräderi. Eftersom människan kan bli en gång förrädare. Inte två. Då, många varit, ni vet, det finns Milan Cech som omkom i en trafikolycka mellan Norsborg och Stockholm i sin Mercedes, som också vet mycket om Palmemordet. Det varit Carl Gustav Ösling som kallas vapenhandlare. Han dog av cancer i Tyskland. Det var många som olämpliga vittne, om jag kan säga, som inte lever längre. De är förvånade att jag lever. Hur? Varsågod. Jag har inte brutit mot så kallade icke... jag kan inte bryta mot icke skrivna kodex i den business. Jag har varit i business. Det viktigaste är att polisen vill hela tiden att jag ska dra tillbaka min vittnesmål. Och att jag ska ändra min vittnesmål. Och att morgon existerar inte. Och en detalj var också viktig. Det var att, jag kan inte komma ihåg vilket år, men det var att det visade sig på svensk TV en film om Contras som skickas till Nicaragua. Och det var USA militära instruktörer. Då, jag trodde att jag sett Morgan där. Under vilken namn han opererade där, jag vet inte. Men jag kontaktade polisen att vi ska gå och se, ni vet, på den filmen. Den insatsfilmen som nyheterna visar. De var absolut inte intresserade. Och de vill hela tiden att jag ska ändra min vittnesmål. Och när ni tittar själv, Hans Holmer, han tagit värmekamera i vintertid att hitta mordvapen i centrala Stockholm. Då ni fattar att utredning av Mr. Palme, statsminister Olof Palme, mord, aldrig varit utredat en endast sekund från myndigheternas sida. Då vi bara lägga ner. Eftersom det var gjort av deras arbetsgivare eller deras chefer som de tillgår, varsågod. Så var det.